allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än OPI's adventskalender. Och den här har jag fått ifrån OPI. Och som ni vet så går jag och gör mina naglar på salong. Men jag vill ju givetvis öppna alla naglacken för er skull, så ni får se hur den ser ut. OPI är ett utav mina favoritmärken när det kommer till naglack. För att jag har ju en gång i tiden målat alla mina naglar många gånger. Och jag är väldigt taggad på att öppna den här. Den är väldigt väldigt gullig, ja. Kolla så söt. Och det är ju såklart då, precis vad det är i, det är ju då naglack i den här. För er som inte vet vem jag är, hej hej, jag heter Margareta och jag öppnar alla marknadens skönhetsadventskalendrar. Och jag har redan i år öppnat över 100 stycken, vilket är, ja men jag får säga så själv, en jävla massa. Och den här kalendern finns ju givetvis att köpa i Sverige, så jag lämnar en reklamlänk precis som jag alltid gör. Under den här videon. Så om ni är sugna på att köpa den, så använd jättegärna min reklamlänk. Men nu hörni, så börjar vi bara. De ligger i ordning och det gör mig mycket glad. Jag börjar med att, jag tror jag gör så här, eftersom de ändå ligger i ordning, så det blir lite lättare att se. Men vi ska helt enkelt kika på hur naglacken ser ut i OPI's adventskalender. Oj då, den här kommer behöva läggas ner, annars kommer jag inte få upp dem här. Först, oj då, de här kommer bli svåra att få upp ändå. Nej. Okej, okay. Första vägen, för övrigt så är alla naglacken i den här minisar, så det är inte fullstorlekar. Eller jag tror i alla fall att alla är minisar. Men det första är deras nail lacquer i färgen. Oj då. Det vet jag inte, jag kan inte läsa så här små text. Men det är i alla fall en skimrig guld orange brun färg. Okej, okay, vi börjar med tvåan. Där har vi en vit. Men gud, hur ska jag få upp dem här? Där har vi i alla fall en vit. Och jag gissar att det är deras nummer 01, som alla andra typ när det kommer till vitt. 01 är alltid svart, röd eller vit typ. Men det kanske inte ens står några namn på de här. Och det tycker jag i så fall är lite dåligt. Det kanske står på, ah, det står inne på i den här. Alltså i själva kalendern här på sidan. Den första som vi öppnar heter 5 Golden Flings. Och varför tycker jag då att det är dåligt? Jo, för att om jag använder den här, så vill ju jag veta, när den här är slut, om det här blir min favorit, då vill jag ju kunna köpa en fullstorlek. Men det här är alltså Alpine Snow, som är en vit. Vi hoppar vidare till lucka nummer 3. Den här heter Peppermint Bark and Bite. Oj, oj, det här är en magisen färg. Det är en mörkgrön, med lite typ, vad ska man säga? Det är mörkgrön med typ lite glitter i, och glittret är typ lite, jag vet inte, grönt, silvrigt, typ lite olika så. Men det är i alla fall en mörkgrön och skimmer. Den heter då Peppermint Bark and Bite. Sen så har vi Let's Scrooge. Oh, den här passar lite den här viben. Det är grönt eller turkost med blått skimmer i sig. Och den heter som sagt Let's Scrooge. Okej, okay, vi kör nummer 5. Genomskinligt! Det här är väl topp eller bottenlack då. Rapid Dry Top Coat. Den här är jättebra. Den här har jag använt flera gånger tidigare. Det gör att naglacken också torkar mycket, mycket snabbare än vad de gör med ett annat toppcoat. Supergood. Lucka nummer 6. Oj, den här var fin. Den här heter Salty Sweet Nothing. Så är typ som en peach. Alltså en ljus orange typ. Mjuk, pastellig med silverskimmer i. Jättefin. Den här skulle jag kunna tänka mig att spara till tårna. Jag brukar ha några naglack hemma. Ett, för att jag har massa syskonbarn och sånt som är här. Och då vill jag ju givetvis att de ska kunna måla naglarna om de vill. Eller jag målar deras naglar. Men jag brukar också göra mina tår ibland. Så so that's exciting. Vi har de första 6 avklarade. Vi har på det nummer 7 som är en våning nedanför. Och där har vi första röda. Och i den så har vi Big Apple Red. Som är en väldigt klassisk röd skulle jag säga. Den verkar dra lite mer åt rosa än... lite mer åt rosa än till exempel orange. Undrar om jag kanske ska ställa dem här i ordning, så blir det lättare sen att ta en liten bild åt er, så får ni se också i ordningen vilken det var jag syftade på. Big Apple Red heter i alla fall den. 7, den heter Yay or Nay. Och den här är, åh, den har jätteful. Grå typ bas med orange och silvrigt glitter i. Jättekonstig kombo. Do not like at all faktiskt. Det här däremot är ju fint. Det här är Don't Bossa Nova Me Around. Gud, den gled iväg. Och det är en krämfärgad, nästan lite lila, grå, ljus. Jättesött.
10. Där har vi Cajun Shrimp. Och det är en röd rosa färg. Den är definitivt mer åt rosa än rött. Men den är inte jätte, den är liksom inte jättevarm, förstår ni? Den har inte jättemycket orange i sig. 11. Ooh. Det här är Blame the Mistletoe och det är en metallic rosa som det metalliska slår mot orange. Den här jättefin. Wow, I like that one. 12. Där har vi också en Magisen färg. Det här är Sickeningly Sweet. Sickeningly Sweet. Det är en pastell. Den är lila och det är en väldigt, väldigt kall lila. Lite mer åt lavendel skulle jag säga. Extremt fin. Okej, vi har öppnat halva kalendern. Så jag kommer nu att lägga den så här så jag får lite bättre ordning. Så kanske. Och än så länge relativt bra mix. Men ändå samtidigt ganska mycket same same. Det är svårt att förklara. Vi fortsätter i alla fall med lucka nummer 13. Där har vi ytterligare en röd eller en rosa. Start to finish. Det här ser ut som en klassisk röd. De här är väldigt lika. Den här är lite mörkare där vi plockade ur nu. Mot den som vi öppnade förut. Men den är fortfarande väldigt klassisk röd liksom. Start to finish heter den. Sen har vi OPI Ink. Och det här är ju en klassiker. Det är ju den här pärlemoiga ni vet som är så himla inne nu. Du vet, tänk... vad heter det? Hailey Bieber naglar chrome liksom. Jättefin. Jag har faktiskt haft precis den färgen på naglarna. 15. Oj. Vi ska se här vad jag kan få ut dem ur den här. Det är inte den bäst konstruerade kartongen jag har varit med om. Här har vi en riktig Barbie pink. Jag skulle kalla den här verkligen Mattel rosa. Det får man inte göra. De har copyrightat den, men den ser verkligen ut så. Den heter Tickle Me Francie. Gullig färg, jättefin färg. 16. Jag kan se 17 redan, den kommer jag älska, den är jättefin. Men i 16 så är det Hot Toddy Naughty. Och det är en beige metallic. Eller beige glitter, det är lite svårt att avgöra tycker jag. Men den är nog kanske lite mer glittrig än metallic. Eller kanske lite utav båda. Jättegullig. Och 16 då, men gud det försvann de här ännu längre in. Den här är liksom inte, kolla här. Här öppnar jag 16, ser du? Och 16 är liksom long timer. 16 heter Hot Toddy Naughty. Och kolla, tänk dig de här två ihop. Den här lila som jag hade förut och så den här skimret. Skimret ser också ut lite att slå i samma färg som jag har mina naglar. Alltså lila, blått, silver typ. Svin, fin. Bästa av alla hittills. Sen har vi Shaking My Sugar Plums. Heter den här, den är mörk, den är riktigt mörk. Det är en mörk lila, jag trodde det var en mörk röd först, men det är en mörk lila. De här tre ihop hade ju gjort de sjukt finaste naglarna jag har varit med om. Det kanske får bli inspån till min nästa, mitt nästa nail set. Och det här är då 18, vi får 25 naglar i den här adventskalendern. Det kanske är därför den här är lite sned. För det här är ju okej. Den är ju såklart producerad för ett land som har 25 dagar till jul och inte 24. Men den sista på den här raden i alla fall är en rosa orange med skimmer i. Då kommer den få ha en mer. Sen har vi då 19 till 25 kvar, så vi har 6 stycken naglar kvar. Först och främst så har vi Rebel with a Cause. Och den är genomskinlig, nej. Men gud jag tror inte att det här är rätt. Start to finish står det på den här. Och nej, jag har sagt fel i hela kalendern, alltså det är inte mitt fel. I den här då, den här heter Start to Finish, det står på, det är alltså bottenlack. Men det står på, jag ska visa, det står på den här luckan som vi öppnade här, nummer 13, så står det Start to Finish. Så då tror jag att inte att några av de här namnen är rätt. Nej, det är de inte. Ja, jag kommer fortsätta säga det i alla fall, jag kan inte göra något åt det, men där har vi i alla fall bottenlacket också. Sen har vi 20 då som heter Chillem with Kindness. Jag ska dubbelkolla om det är rätta. Nej, det är det inte. Okej, de har helt klart felproducerat de här. Vad heter, vad sa jag att den här hette? Chillem with Kindness. Jag ser inte ens den. Shaking my sugar plum.
put on something, don't boss me around. Chillin' with kindness är liksom typ den här liksom. På baksidan. Den här då som är metallic mörklila. Jag tror att den heter... Aj, jag vet fan. Okej, de har lätt producerat de här filmen, behöver inte jag säga namnen om er. Då får ni se färgerna bara då. Ni kanske inte bryr er. Och jag hatar också att den är helt fel. De är också helt fel konstruerade på insidan. Alltså de går inte, när man öppnar en lucka så får du inte ut produkten utan bryter sönder den. Där har vi en till som är lite beige, brun, lila-ish. Och där stod det att den heter Worth a Penny, men den heter inte det. Här är en till som är mörkt, den är nästan svart och så slår den metallic i brunt. Så den här blir nog en metallisk brun som sagt, fast den är, basen är svart på den, helt klart. Lite som de här naglarna, du vet, som är, förlåt att jag pekar finger. Men den här är liksom, om ni ser så är den svart på undersidan. Och det är för att jag slår, de här cat eyen slår bäst så. Den här sista. De två sista är blåa och skimriga. Vi har en med, oh, den här var fin. En blå som också slår lite olika skimmer. Jag skulle säga lila grönt. Och sen så har vi en svart med massa olika chunky glitters i. Och den här vet jag att jag också har haft innan, eller i alla fall något liknande. Den heter Hot and Cold istället för It's a Wonderful Spice. Så jag måste säga ett big negativt till OPI. Jag kan inte svara på om det är bara den här kalendern som är fel eller alla deras kalendrar i år. Men jag tycker att det ger ett jävligt budgetigt intryck. Ja, jävligt budgetigt intryck att ingenting är rätt med sådana där grejer. Men det sagt så tycker jag att det är en fin mix av färger. Mörka, ljusa, röda, rosa, blåa, gröna. Vi har ett toppcoat, vi har ett bottencoat. Så vill man ha en uppsjö med naglack hemma, men inte, ni vet. Ja, men man vill bara ha en uppsjö, du vet, så att man har ett alternativ. Då är det ett jättefint alternativ. Jag skulle säga att de här kanske ibland är också bättre än typ Essis och så, eftersom man får, alla är i samma storlek här, man vet att man får minisar. Och de här är ändå inte små, de här är 3,75 ml, vilket ändå är ganska mycket för ett naglack, alltså kommer hålla relativt länge. Så om man vill byta lite så tycker jag att det är bra. Tack så jättemycket OPI för att jag fick den här, synd att den är lite, du vet, lite defekt. Det tar absolut ner betyget lite grann. Men ändå, en fin adventskalender. Tack för att ni kikade idag allihopa, och så syns vi igen förhoppningsvis i min nästa video.